Apropå gourmander så kommer jag osökt att tänka på min period som anställd på en pizzarestaurang någonstans i södra Sverige. Exakt var ska få förbli osagt på grund av det komplexartade jag nu ska berätta. Vid ett tillfälle så ringde en kund upp och beställde en calzone och jag sa: kalsonger? Det har vi inte här. Det är en form av underkläder och vi säljer ju pizza. Du måste ha ringt fel. Reaktionen blev obetalbar. Och sen bakades jag in i nämnda calzone så att bara huvudet och fötterna stack ut på varsin sida, varpå jag åsamkades brännskador av tredje graden, vilka fortfarande ännu inte till dags dato har släppt sitt mardrömslika grepp om min lekamen.